Här kommer Gustav Vasa med snabba steg. Var har du varit någonstans? Åh, här har du vägen sväng. Skit. Ja, det är 4 mil bort över. 7 mil. Ungefär 7 mil. Jaha. En Vasagrämma. Ja. Oh. Jaha. Hur går materialet då? Fint. Det är lite för högt ljud kanske. Jaha. Och så är du på väg. Ja, någonstans att sätta mig här uppe. Vad säger du, Storsan? Jaha, kanske där borta. Du tänkte vila lite. Bortåt där, om man hade sett, så hade man sett Luleå stad. Det här är alltså Luleälven i höjd med Gammelstad. En riktig pärla.